Nej, det jag ska ge dig. Vad är det? Jag ska ge dig. B C D C O A T God Camel B Camel C Y C A N Vad är det här? Não está desse para eu. I'm going to send you. Jag ska ge dig. O D C ABC değil mi?